Hej och välkomna till vad ska vi kalla det här? SimCity News typ. SimCity News. Var det Östeuropa 4? Östeuropa 1 skogen. Den är vi alltid på. Vad ska vi göra idag? Vi ska göra en region, alltså region nummer 2. Och det kommer bli Smaragdskogen då. För det är väl det. Nej, det kommer inte alls bli. Det kommer bli Titanklyftan. Ja, just det, Titanklyftan menar jag. Förlåt. Vi har den. Alltså, det första vi kan säga, eller som jag har märkt det nu när de har uppdaterat, är att sövrarna ligger inte i ordning längre. Ja, den är jäkligt huller om buller. Ja, så man får leta lite efter Östeuropa 1. Ja, för det är den vi alltid är på. Ja. Så ska jag göra... Jag funderar på att göra ett skapare nu. Så bjuder jag in dig. Okej. För den har 16 städer för deras storverk. Det är perfekt. Vad döpte vi den till? Den första döpte vi till r.s sånt här streck SimCity nummer 1. Ja, men nu ska det vara 2. Och det var öppen region, inte sandlådeläge. Men frågan är om du och jag ska vara med på den här. Eller det måste vi nog kanske vara, men någon av oss måste ju vara med. Jag måste ju det, för jag måste ju bjuda in dig. Så jag tar den här kanske, eller den här. Bara du och jag kan vara bredvid varandra skogen, så vi kan samarbeta den här gången. Jag väljer den här, och väl den har ingenting. Där är det järnväg där. Den är Tuntun. Det är det enda jag hör just nu. Man har det i huvudet lite grann av honom. Så skogen, vad ska du, vad ska vi ta upp i det här lilla? The Amazing Dude 13 bjöd in dig att spela med i My First City. Jag är med på den faktiskt. Är du det? Ja. Vad ska jag sätta min stad? Där sätter jag den. Vi kan ta upp att nu ska spela Dead Space, jag vet inte. Ja, just det, vi håller på att spela Dead Space just nu. Oj. Det är inte ett spel för alla. Om man säger så. Har du spelat det någon gång, Skogen? Nej. Varför? Jag ska spela... Just det kan vi säga att det har varit en... Ja, just det är en rätt stor nyhet som har hänt i veckan här i SimCity och allt. Ja, att man har fått gratis spel ifall man har haft SimCity. Är du en SimCity-köpare? Ja, då kan man ju då få ett... Då kan man få ett gratis spel, men jag vet inte om ni fortfarande håller på. Jo, men det håller på till den 30 mars, hör jag för mig. Aha. Hur går man in då? Då går man alltså in på Origin, och så går man in på Origin grejen längst upp i vänstra hörnet. Där. Och så klickar man på dagens typ utbud, eller vad heter det, dagens typ grej. Kommer du ihåg vad det är? Ja. För mig stod det när jag klickade på den att det inte fanns någonting, men jag hade ju redan laddat ner Battlefield, så. Ja, men då finns det inte om man redan laddat ner. Och vilka spel man får välja mellan, det är väl typ Need for Speed, Most Wanted, någonting typ Battlefield 3, Dead Space 3 eller vad det är. Ja, och sen är det Mass Effect 3 också. Ja, just det. Och så är det, vad är det? SimCity 4 Deluxe. Ja, den tänkte jag så. Och sen är det också Plant vs Zombies, och sen är det, vad heter det, Bayou, vet du? Det är diamantspelet. Ja, det heter något konstigt. Det är vad det heter. Exakt. Du kan gå in på Origin-knappen här uppe, så kan du gå med i sån. Spelar i Random City 2. Då ska jag ta den bredvid dig. Vilken är bredvid dig idag? Vadå bredvid mig? Ja, det är den. Det är bredvid mig här. Ja, men vilken? Är det den som är närmare stor? Ja, jo, jag ser att vägen går. Ja, du ser vägen. Vilket vill man ha då? Vill man ha den? Testa den där.